God morgon på er. Vi har vaknat upp i ett varmt Baleal. Vi har tagit oss ända till Portugal nu. Och vi åkte hit igår faktiskt. Vi körde igenom hur mycket regn och rusk och kyla som helst. Så det känns så skönt att få komma tillbaka till Baleal. Baleal. Vår kära, kära älskade stad. Vi älskar ju Baleal. Som ni kanske vet så spenderade vi typ över 2 månader här i våras. Men saker har ju förändrats. Den parkeringen som vi har stått på och stod på i över 2 månader. Den är borttagen. Den togs bort typ en vecka efter vi drog härifrån. Så vi visste inte riktigt hur det skulle vara när vi kom hit. Om vi skulle kunna få stå någonstans. För den parkeringen var hur stor som helst. Det var hur mycket vänner som helst. Och alla stod där. Och det ligger precis vid stranden. Men vi lyckades faktiskt hitta en parkering som ligger typ längs med den parkeringen. Så nu står vi alla vänner på rad istället. Det verkar ha varit lite kaos här med hur den här parkerings... hysterin har varit, vi kan berätta mer om det sen. Men ja, vi är i alla fall så glada över att ha vaknat upp här i Baleal. Och vi tänkte faktiskt åka och fylla på lite vatten och tömma toan och sånt. För det hann inte vi göra igår kväll när vi kom hit. Så vi gör det. Grejen är att vi har ingen slang, vilket suger. Vi måste skaffa det. Så då måste vi liksom fylla på så här och sen fylla på våran stora tank. Men ja, det är okej. Okay. Än så länge. By the way, har ni sett min nya look förresten? Ja! Jag rockar Martin Knutsson-looken at the moment. Men ja, här står vi förresten. På den här långa. Förut så brukar vi stå där borta. Det var liksom såhär to-go place som det har varit här. Det är ju nedstängt som Julia sa. Så nu får vi stå här istället. Vi hade tänkt att ta med oss vår frukost ner på stranden. Kika om det är någon vågor. Sen kanske surfa lite nu på morgonen. Det har varit nice. Hoppas, det var länge sedan vi surfade nu. Ja. Faktiskt. Right då hörni. Det där såg ändå rätt nice ut. Skönt att kunna vara tillbaka här i Baleal och kunna morning checka vågorna med lite gröt och förbereda sig. Med en liten gröt. Med en liten gröt på morgonkvist. Men ja, vi hade tänkt att byta om och tyvärr så såg vi nu att vi har inga batterier i vår kamera, alltså i GoPro, så vi kommer inte kunna ta med er ut på det här surfmissionet. Men det finns ju massa videos som ni vet, om ni vill se oss surfa, så bara gå tillbaka och se igenom dem. Men ni får i alla fall stanna kvar här hemma med Myra under tiden vi är ute och surfar, så ses vi lite senare igen. Myra har hittat en kompis här också, det är jättehärligt.
Den heter John. Oh my god. Nej, Mira har hittat en ny kompis och den liksom har munnen öppen hela tiden. Så den liksom tar Miras huvud i munnen och bara... Kolla, jag ska försöka filma. Vi har ett möte om en halvtimme, så innan dess så måste vi slänga i oss lite mat. Och Jonas gjorde faktiskt världens godaste soppa igår. På pumpa? På pumpa, exakt. Men du tänkte göra någonting annat med den, eller? Nej, jag tänkte bara spä ut den lite, så att det blir lite mer soppigt. Pumpasoppa, det är någonting jag aldrig lagat innan. Men den här är i alla fall gjord på butternut-pumpa. Och det jag gjorde, vi har ingen mix eller någonting, så att hur jag gjort den här är att jag har stekt, så här, jag har hackat pumpa till små bitar, stekt det tillsammans med typ 5-6 vitlökar. Sen efter det så slängde jag ner finhackad gulök och sen har jag mosat det med en stekspade, slängt ner kokosmjölk och sen buljong. Och sen peppar och citron. Skitnice i alla fall. Ja, det blev jättegott. Sådär någonting. Wow. Ser ni hur gott det ser ut? Det är liksom... Man har en pumpasoppa, så har du en klick crème fraîche, så har du lite finhackad gräslök, sen har du sesamfrön, chili flakes, lite agavesirap och sen så sprinklar du det med lite olivolja. Oj, oj, så serverar du det med lite rostad macka. Så jävla gott. Nu äter vi. Så jävla nice. Så jävla gott. Alltså jag har... Alltså grejen är att jag inte alltid varit så här intresserad av att laga mat som jag är idag. Och det här började för typ en månad sedan ungefär. När vi bestämde oss för det här att jag lagar mat och Julia diskar. Mm. För Julia hatar att laga mat. Nej, jag hatar inte, men det är så jävla gött att bli serverad mat. Och då diskar jag så mycket heller. Mm. Men det har funkat så jäkla bra. Hopp upp, jag tycker kan. Ja, bra! Nej, det har funkat så bra verkligen. Mm. Jag blir nöjd, du blir nöjd. Alltså du blir så jäkla kreativ i köket också. Mm, ja, det var jättegott. Mm. Och det här är freestylet helt och hållet. Mm. Men det känns som verkligen som att du sätter smakerna. Helvete vad gott det var. Alltså det blir godast i ätit. Alltså för riktigt. Jag är den bästa surfaren du har sett och det är godast i ätit. Det är en bra dag för mig idag. Mm-hmm. Verkligen. Hardworking couple. In the business meeting here. Really important stuff. Mm, mustacho. Oj, vänta det. Tjena. Tjena. Okej, hörni, mötet är färdigt. Jonas, han drog faktiskt inte att surfa, utan han drog iväg och fixade sin surfbräda och lagade den för att det var inte så himla bra surf. Så han passade på att dra och laga den hos en kompis som han känner här. Så ni får hänga med mig lite nu, tänkte jag. Vet inte riktigt vad jag ska hitta på. Det ser ut som skit här hemma, vilket gör mesta del av tiden faktiskt. Men nu slängde vi bara upp allting i sängen innan vi skulle dra oss över fast senast. Så jag tänker nog att jag måste få ordning lite här hemma. Och tanken var också att jag skulle gå ut med Myra, men det regnar. Hon är inte jättefan av regn. Så vi får nog vänta lite med det. Och hon ligger faktiskt och sover nu, så att ja, jag tror att det är lugnt. Men apropå Myra förresten, alltså hon, jag vet inte, vi nämnde ju det i senaste videon att hon mådde lite dåligt. Jag minns inte vad det var då. Jo, sist så var det att hon bara vaknade upp på natten och bara låg och skakade och typ flämtade hur länge som helst. Jag tror att hon, alltså hon vaknade vid 3, så gick vi ut på natten och gick en liten promenad med henne. Och sen så kom vi hem och så bara sov hon en liten stund och så vaknade hon igen. Av, eller ja, att hon bara flämtade. Så jag låg med henne i soffan här, så att hon låg på mitt bröst i typ 4 timmar tills hon lugnade ner sig. Så jag har ingen aning om vad det var för någonting. Vi gjorde ju inget speciellt heller. Vi var bara lugna och tog hand om henne typ. Och igår så spydde hon in hos Rebecca och Martin typ i deras säng, för att hon bara drack jättemycket vatten. Inte så här orimligt mycket, men hon, efter hon hade druckit vatten så bara började hon spy. Det var jättekonstigt. Och så vaknade vi upp i natt då, och då så spydde hon då också. Och sen så fick vi gå ut på natten och då så bara stod hon och hosta typ, jag vet inte. Hon har haft kennelhosta förut, men det här var inte riktigt samma sak. För nu mår hon helt bra, hon har inte hostat någonting, hon hostar typ kanske 3 gånger. Så jag vet inte riktigt vad det är. Hon är lite knasig just nu. Men det var faktiskt någon som frågade det i Q&A om vad vi skulle göra om Myra faktiskt blev sjuk.
Och blir hon, eller skulle hon bli sjuk så att vi känner att hon måste åka in till en veterinär, så då kommer vi bara ringa närmaste veterinär och åka in med henne. Becka berättade att det var faktiskt ganska billigt att åka till veterinären här. Det var inte alls lika dyrt som det är hemma. Plus att vi har försäkring och grejer, så att det ska tydligen inte vara så farligt. Men förhoppningsvis så slipper vi åka in till veterinären. Hon, som sagt, hon verkar ju må hur bra som helst nu. Hon är liksom helt normal. Så jag vet inte vad det är som försiggår i den lilla kroppen. Ja. Hur som helst, nu städar vi undan lite här tycker jag. Nu är det städat och klart, så det känns sjukt skönt. Och jag har faktiskt hunnit vara ute på en promenad med Myra. Och det var faktiskt väldigt, väldigt skönt att få komma ut. Men jag skulle precis ta och dricka lite nyponpulver. Och då tänkte jag att det här kanske är intressant för folk att veta. För att för några månader sedan så, jag tror det var en YouTube-video eller någonting, så sa jag att jag hade väldigt ont i min handled. Och det kan bero på att jag stickar varje dag. För att jag surfar. Typ när jag gör yoga så gör det också ont. Om jag typ står i armhävningsposition och lutar mig framåt liksom. Så det har varit ett störande moment. Men då var det i alla fall någon som skrev till mig på Instagram. Jag kommer tyvärr inte ihåg vad hon hette. Men hon tipsade i alla fall om att man ska dricka nyponpulver för att det är antiinflammatoriskt. Och nu har jag gjort det den senaste veckan. Och hör och häpna, min handled mår så mycket bättre. Sen vet jag inte om det är placebo eller om det faktiskt är det här. Men jag är i alla fall överlycklig för att jag har haft det här, alltså handonten ända sedan i, alltså sen vi åkte ut i Europa första gången, alltså över ett år sedan. Och liksom nu har det börjat släppa. Och det här har verkligen varit ett sånt störande moment, speciellt när jag stickar. Så jag egentligen bara blandar en till två matskedar i ett glas vatten och bara sveper det en gång om dagen. Det ultimata, som jag, det hade ju varit att om man hade en mixer och man kunde mixa, hälla i lite nyponpulver, för då, då hade man typ inte märkt det. Nu liksom blir det ju massa klumpar och det ser inte alls nice ut. Men jag tänker bara för att det är bra för mig, så då häller jag bara i mig. Jag kan faktiskt visa hur det ser ut nu. För jag tänkte ju som sagt dricka en sån här nu. Och jag varnar er, det ser inte gott ut. Det är inte heller jättegott faktiskt. Jag tar en gaffel för det bästa och liksom rör runt. Och sen blir det fullt med klumpar och inte alls gott. Även om det är placebo eller om det gör gott, så är jag glad. Hon, tjejen som tipsade om det här, hon sa att det var hennes lärare som hade tipsat henne. För att hon gick tydligen att ta hantverk, jag tror det var någon hantverksskola eller linje eller någonting. Och det var många som fick det där. Och då så hade läraren tipsat om just nyponpulver. Så det verkar ju faktiskt vara en fungerande grej. Men hörni, jag tänkte sätta mig och sticka. Medan jag väntar på att Jonas ska komma hem. Och jag har påbörjat ett nytt projekt. Det nya projektet som jag har påbörjat. Jag påbörjade det för att jag höll på att frysa röven av mig uppe i norra Spanien. Och ni som följer mig på Instagram, ni vet redan vad det är jag har påbörjat. Om ni har sett mina stories.
Det är i alla fall en socka. För att jag har inga sockor. Och det är exakt samma socka som jag stickade till Sollan. Som jag gav till henne när vi var på Urkult. Fast såklart i större storlek som passar mig. Så det här är också ett mönster jag följer från Petit Knit. De heter Sunday Socks. Och det är otroligt lätt att göra det här. Så det är verkligen ett tips. Nu till er där hemma som kanske fryser lite extra. Nu när det är vinter. Eller snart börjar bli vinter. Så skulle jag verkligen rekommendera. Det är så mysigt att sticka strumpor också. Bara för att det tar väldigt kort tid. Så man liksom blir så här lite addicted till att göra nästa rad, nästa rad, nästa rad. Så det är skitkul. Are you doing like a time lapse? Yeah. I am. Okej, nu ska mannen med mustaschen laga sötpotatissoppa. Och den här gången så tänkte jag att ni ska få hänga med på det här. Så om ni är sugna på att göra den här rätten så gör ni bara exakt som jag gör. För den här rätten kommer troligtvis bli lika jäkla god som den förra. För jag har bra självförtroende och det ska man ha när man lagar mat. Kör vi! Men all right, om ni vill laga det här då. Så tänkte jag att ni kan printa det här då, så ser ni exakt vad ni behöver ha för ingredienser. Och det här är liksom, jag kommer ju köra en freestyle så att det här är vad jag har i den. Ni kan säkert addera en massa andra saker. Men jag kommer i alla fall använda mig av 2 sötpotatisar, 3 vitlökar, limejuice, där får man se hur mycket jag kommer ha. Kokosmjölk, grönsaksbuljong, curry, salt, peppar och chiliflakes. Och tomatpuré. Just det, jag glömde säga en sak. Vi har ingen mixer, så den här soppan kommer göras enbart med stekspade, ska jag säga. Det kommer vara mixern idag. Alltså jag kommer mosa sötpotatisen. Så att jag kommer börja med att hacka sötpotatis. Så att sötpotatisen blir små, små bitar. Och sen efter det så kommer jag steka den ganska länge tills den blir väldigt mjuk tillsammans med vitlök innan jag pressar den. Sötpotatis! Sötpotatis! Ja, men har ni testat den nya sötpotatisen då? Det här kanske ni tror är en pastaslev, men det är det fan inte. Det här är en mosa sötpotatissoppaslev. Dude, what the fuck? Smells so good. Nice. I'm gonna do a soup. Mm-hmm. Det här är killen som vi pratade om som bodde under fältet. All right, och nu släng ner lite curry. För curry blir så mycket godare om det får steka med lite. Curry blir annars väldigt bäsk tycker jag, om man inte liksom låter det fräsa med. Så släng ner lite curry. Och salt. Och sen när ni, under tiden ni mosar det här. Så den får liksom verkligen gå in i sötpotatissmaken. Vi blir både jag nöjd och du nöjd. Och nu kommer jag gå ner med lite tomatpuré. Och så får det steka med lite nu här i kastrullen. När tomatpurén har fått stekt med lite med sötpotatisen i kastrullen så slänger ni ner en kokosmjölk. Så nu ska det bara blandas ihop och sen ska jag ner med lite andra ingredienser. Sen har vi en klar soppa. Och nu så går det ner med lite grönsaksbuljong, chiliflakes, salt och peppar. Och sen låter du fortsätta koka. Right, då var soppan klar. Det tog typ 20 minuter ungefär att göra. Och nu tänkte jag så här, det finns ju, man kan ju bara servera den som den är. Den är ju god som den är också. Men vi hade tänkt att äta med macka. Med lite Philadelphia-ost på. Philadelphia-ost heter det så? Ja. Okej, okay. Vad som fan. Men det finns massa olika sätt man kan spicea till det lite extra. Och det tänkte jag göra. Och det tänkte jag också visa för att man ska lyxa till det lite extra. Så om ni vill spicea till det så kan ni börja med att finhacka lite salladslök. Sen så stänger ni på lite sesamfrön. Sen serverar jag det här med gräddfil. Och sen sist så avslutar vi det med ungefär en tesked med olivolja. Och sen för er som har testat det här får ni jättegärna skriva i kommentarerna och titta att det var gott, om det var gott hemma hos er också. Nu vet jag ju dock inte för jag har inte smakat den, men jag tror det är gott. För jag själv tror det här blir skott.
Nu är det kanske lite så här flimmer i bilden, men det, vi orkar inte lösa det just nu. För nu måste vi äta, vi har inte ätit på hela dagen. Och det här ska bli skitspännande att se. Det ser så jäkla, jäkla gott ut. Ja. Förstår inte. Wow. Alltså, vad fan. Det var hur gott som helst. Vilka jäkla smaker. Mm. Very nice. Very nice alltså. Very good nice. Wow. Mm. Ja, det här gjorde du jättebra. Vi kom på att vi skulle egentligen visa er hur den andra parkeringen ser ut nu. För nu har de satt på så här höjdbarriärer. Och för er som har hängt med ett tag vet jag att vi har ju varit här innan. Som vi har också sagt för den delen. Men, och då stod vi alltid där borta. Och det har ju liksom varit nästan som vårt hem. Alltså det var så nära hjärtat. Och nu är den helt tom hela. Men det roliga är att nu har vi allihopa. Många av dem som vi hängde med där står här nu. Vi står en stenkast härifrån. Ja. Eller därifrån. 25 meter på en annan väg uppradade. 50 vänar här på rad. Vi fick höra nu av våran kompisen, han som bodde under skjulet här, att dagen de stängde den där parkeringen så hade de ett firande. Alla locals här hade firat att nu var äntligen alla vanlifers borta ifrån stan. Men det resulterade till att alla vanlifers ställde sig överallt. Verkligen överallt. Mm. Och polisen, det fanns ju som inte resurser för polisen att göra sig av med alla. Så nu har polisen slutat bry sig. Så nu kan du helt plötsligt stå vart du vill, överallt. Mm. Så det vart nog inte bättre. Motsatseffekten, vad de ville liksom. Ja. Men det känns i alla fall otroligt nice att vara här igen. Mm. Det känns verkligen som att... man är hemma. Ja, på ett sätt. Och det är så kul att här, man kommer hit, man går omkring, man bara hälsar på folk. Man känner igen massa människor i vattnet och när man är ute och surfar. Ja, men alla har ju varit kvar här när vi har varit hemma. Ja, många har i alla fall. Ja, men alla. Ja, exakt. Många har ju varit kvar här. Det var jättekul att se dem igen. Men hörni, det var nog allt för den här videon. Vi tänkte käka upp maten och dra och hänga med Martin och Becka och hundarna i bussen. Men i alla fall, vi vill bara tacka att ni som har tittat hela vägen hit till slutet och sitter och tittar på vårt avslut här. Vi är otroligt tacksamma att ni hänger med oss så länge i videon. Jätte. Och inte tröttnar och går vidare till någon annan. Ja. Ni får inte glömma att gilla den här videon, skriv någonting nice i kommentarerna. Och tryck jättegärna på prenumerera och hjälp oss nu att nå 10 000 prenumeranter. Så hörs vi igen i nästa video. Det gör vi. Hejdå. Hejdå.